Joshua. Tell them fun. Du hade en filmidé som du ville berätta för mig. Och nu vill jag att du gör det. Är det hela idén du berättade nu? Har du berättat idén? Du har berättat hela idén nu. Har du berättat hela idén? Din idé... Din idé suger kuk. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kuk. Säg efter mig. Kuk. Kuk.